det blir en rundvandring som börjar i bottenplan på en, ja, form av slutstation. Vi är på Borus- och obduktionsavdelningen här på Centralsjukhuset. Vilken skillnad har det blivit för er sen ni fick det här nya huset? Ja, förutom fräscha lokaler så har vi skapat en bättre avskedsdel för anhöriga. Som anhörig, vad möts man av idag när man kommer till huset här? Ett varmt mottagande av lokalerna, ljust och fräscht. Och för er som jobbar här, vad är det för skillnad? Det är mycket större. Vi har gott om plats med allting vi ska göra. Tidigare var det mycket, mycket trängre och man fick stuva undan och grejer med verktyg och sådär. Ja just det är ett nytt kylsystem som vi använder. Tidigare hade vi kylrum som de avlidna låg i. Nu har vi ett kylskåp då med enskilda platser så det känns mycket bättre. Vilket rum är vi i just nu? I obduktionssalen. Ja, det är ungefär som det vi hade tidigare. Det enda som skiljer är att vi har ventilerat obduktionsbord när det gäller obduktion av smittade fall. Då. Ni har också tagit hänsyn till det här med att det här med olika kulturer. Ja, det är i visningsdelen sen som vi har ett eget tvagningsrum. Och det är framförallt muslimer som använder det. Och då har vi ett jättebra samarbete sen tidigare med dem. Och är jätteglada att vi kan erbjuda dem den här möjligheten. Då. Vad exakt innebär det? I deras fall så är det en tvagningsceremoni de har för den avlidne. Och det har de tidigare fått använda obduktionssalen till och nu har de fått det i eget tvagningsrum. Så det känns jättebra. Det innebär att de tvättar sina egna anhöriga och så vidare? Ja, precis så. Ni har också fått ett nytt garage? Ja, det är större. Plats med två bilar. Och då har vi en tilltagen höjd då, så att man kan få in ambulanser utan att skrapa upp taket med deras antenner och sådär. Det är bra.